ridrådde djungeln än en gång. Det gamla lejonet var åter djurens konung och den onde panten hade fördrivits. Minns ni den svarta panten som tog makten i djungeln? Hur alla djur hade lille Robins slughet att tacka för att de lyckades lura och driva bort panten. Sedan den dagen vaktades kungarikets gräns av elefanter. För lejonet var rädd att panten skulle komma tillbaka och hämnas. Men de andra djuren glömde bort panten och livet fortsatte som vanligt. Jag vill sova. Varför kan man inte få sova här? Det sa du ju vid lunch. Då ville du sova till klockan 2. Och hon är 2 nu. Det är inte sant. Hon är 3,5 minut i 2. Se där, min son jagar andra djur. Du skulle ju vakta honom så att han inte hittar på några dumheter. Hämta tillbaka honom. Det är inte så enkelt. Jag är trots allt inte Leon. Jag är på väg, jag är på väg. Chilla, mannen. Stanna Robin, stanna. Är du galen? Jag sprang nästan på dig. Du måste tillbaka till din far omedelbart. Skit också. Nu kommer ju Dundee undan. Ja, om kungen vill träffa dig så. Oj, oj, oj. Vad är det, pappa? Robin, du jagar våra undersåtar. Så beter sig inte en framtida kung. Det är ditt jobb att skydda de här djuren, men istället skrämmer du dem bara. Jag lekte ju bara. Ja visst, det var bara på skoj. Vi är vänner. Även om det var på skoj så är det inte lämpligt. Precis, jag får inte jaga vem jag vill heller. Det är inte samma sak, du vill leta upp dem. Sluta bråka. Skoj hit och skoj dit. Jag gillar det ändå inte. Nu får det vara nog. Lek någonting annat, okej? Det är inte så lätt när din pappa är kungen. Gå inte för långt bort. Glöm inte den svarta panten. Han vill säkert hämnas på oss. Elefanterna kan vakta oss. Kom igen, Dundee. Vi kan spela boll. Här! Kom och ta den! Du är helt galen. Bråkar ni om en banan? Men den är min! Jag plockade den! Där, Fritz! Han vill alltid ha vad jag har. Just det, precis som när de hittade diamanterna. Och sen tog panten diamanterna ifrån dem. Ni visste inte att panten var så hemsk. Hela dagen fick vi arbeta ner i en gruva för att få fram diamanterna. Och sedan, han behöll dem minsann. Var är diamanterna nu? Bra fråga. Ingen aning. När vi jagade bort honom hade han dem inte. Den saken är säker. Vi kan ju fråga gamarna. Det var ju hans hemliga agenter. Hej, vet ni vad som hände med panterns diamanter? Vadå då? Vad hände med diamanterna? Björnen säger att han inte hade dem med sig när han blev bortjagad. Verkligen? Då tog han nog diamanterna till ett gömställe samma kväll. Var ligger gömstället? Om vi visste det, skulle inte vara mycket gömställe, va? Ett gömställe? Så häftigt! Den skatten ska jag hitta. Vill du följa med, Dundee? Låter bra det. När sätter vi igång? Nu! Vad gör du här? Har du tappat bort något? Nej, vi har inte tappat bort något. Men vi vill ändå hitta något. Vi vill hitta pantens gömda skatt. Pantens gömda skatt? Ja, gamarna berättade att den gömdes på ett hemligt ställe och vi skulle hitta den. Det får du väl inte göra. Först måste du be kungen om lov innan du ger dig iväg på skattjakt. Vakna, kungen. Okej, det är lite angeläget, va? Robin har gett sig iväg för att hitta pantens skatt. Diamanterna! Store Sekhmet! Det hade jag helt glömt bort. Självklart vill han få tag på dem igen. Och dumma lilla Robin kommer att leta fram dem åt honom. Sluta omedelbart! Måste vi hålla koll på dig varenda vaket ögonblick? Men vi...
Om diamanterna finns här i området så letar panten efter dem också. Så var på din vakt och se till att han inte hittar dig, Robin. Kom genast tillbaka hem. Panter hit och panter dit. Bara för den där galna panten får jag inte göra någonting. Han kanske redan är död. Men panten var inte död. Och han hade sitt högkvarter inte långt ifrån gränsen. Där levde han med sin lille son och funderade på hämnd. Bara ett par dagar till. Sen kommer diamanterna bli mina igen. Men tänk om lejonet redan har hittat dem. Han är för korkad. Jag känner honom. Han letar inte ens efter dem. Jag ska hämta tillbaka diamanterna. Sen kommer du ha tid att leka med mig igen. Livet är ingen lek. När ska du lära dig det? Soldater, kom hit! Vi är redo. När anfaller vi? Snart. Men först måste vi ha en frivillig som kan spana in läget i lejonets land. En spion. Jag kan göra det. Jag är liten. Ingen kommer märka mig. Din lilla bebis. Du skulle fånga dig på direkten. Skulle de inte? Det här är ett jobb för en vuxen man och inte ett korkat barn. Du borde inte säga så om din egen son. Och du borde inte försvara honom hela tiden. Du bara daltar med honom. Försvinn! Gråt inte, lilla vän. De har bara glömt bort hur det var när de själva var barn. Ingen tycker om mig. Tror du att min far skulle bli snällare mot mig om han får tillbaka sina diamanter? Kanske det. Jag tror det. De bara fortsätter. Kläcker en ny plan varje dag, men ingenting händer. Men det måste ju tänka sig noggrant för. Elefanterna känner ju igen din far och kommer inte att låta honom få korsa gränsen. Men de känner inte mig. Hur som helst. Vet du var gömstället finns? Det är inte så enkelt. Vet du själv var gömstället finns? Nej. Men jag är en panter, jag med. Precis som min far. Jag vet var pantrar gömmer sina skatter. När det blir mörkt ska jag smyga över gränsen. Oh, miau, miau. Den lilla pantern väntade tills alla sov. Sedan så smög han iväg i natten. Det var faktiskt ganska lätt. Elefanterna var inte särskilt bra på sitt jobb. Nästan alla sov. Bara en gammal elefant blinkade till då och då. När den lilla pantern hade korsat gränsen fann han sig en liten buske och väntade på morgonen där. Vad håller du på med? Här. Är du galen? Stäng inte munnen när jag rensar tänderna på dig. Ledsen. Det borde det vara. Jag låter honom göra rent mina tänder. Vill att han ska ta hand om dina med? Nej, jag är inte galen. Men det är viktigt. Annars kommer du inte kunna äta. Och sen får du hål som farbror Albert och skallar tänder när du pratar. Strunt prat. Nej, jag behöver inte sådan. Det finns mycket viktigare saker här i världen. Till exempel? Panten. Och? Hela tiden får jag höra, gör inte det här, gör inte det där. Och allt är panterns fel. Den där panten verkar göra alla nervösa. Ja, jag tänkte att om vi hittar diamanterna så skulle panten inte ha någon anledning att komma tillbaka. Då behöver ingen vara rädd längre. Låter ju övertygande. Men det finns bara ett litet problem med din plan. Vadå? Vi får inte leta efter diamanterna. Men kom igen. När vi väl har hittat diamanterna kommer min pappa vara stolt över oss båda. Ja, säger du det så. Han är inte min pappa. Då sticker vi. Stanna omedelbart. Du måste borsta tänderna. Det är en order från ovan. Jag kommer visst inte från min tandhygien. Det är lugnt. Jag ska nog komma på det bästa sättet att hitta diamanterna på. Vad gör du här? Jag tänker. Och vad tänker du på? Jag undrar vart panten kan ha gömt diamanterna. Och vad har du kommit fram till? Det är ganska enkelt. Jag tänker mig att om jag vore en panter som ville gömma något så tror jag att jag skulle gräva ner det. Ja, så kanske du skulle tänka om du vore en ekorre. Ekorrar gräver, men pantrar gräver inte.
pantrar klättrar. Jag skulle också gömma diamanterna i ett träd. I ett träd? Tillåt mig att skratta. Vi skulle redan ha hittat dem. Lätt som en platt. Ni har rätt. Panten har säkert tänkt på det också. Panten brukade klättra upp till de stora klipporna. En dag vill jag lägga mig och sola på en klippa där. Då jagade han bort mig. Klipporna? Det finns en massa grottor där som är jättebra gömställen. Du är den smartaste björnen någonsin. Nej men oj då. Vad sent det blev. Jag måste ha försovit mig. Det finns ingenting här. Vad synd. Det skulle ha varit trevligt att hitta dem i den allra första grottan. Vi får fortsätta leta. Äsch, här finns ingenting. Så synd. Jag hade velat hitta dem i den första grottan. Nåja, jag får leta lite till. Ah! Vem är du? Jag är vilse. Men du är en panter. Försvinn! Pantrar ingen här att göra. Men jag ska inte göra något. Jag ville bara se mig omkring lite. Se dig omkring? Vad letar du efter egentligen? Jag menar rent allmänt. Jag tror det inte. Du ser ut som den där onda svarta panten. Jag brukar ljuga hela tiden. Min pappa ljuger inte. Är den svarta panten din pappa? Då ska du få! Det här ögat. Ja, det var det. Vi är säkra här inne, eller hur? Jag tror det. Min pappa skrattar alltid åt mig för att jag är rädd för åskan. Min med. Han kallar mig för fegis. Men vi är inte fegisar, eller hur? Nej, det är vi inte. Vad heter du? Miau, miau. Och du? Robin. Robin! Robin! Nej, Piri. Jag måste nog sticka nu. Annars kanske hon kommer in hit och pappa får reda på att vi har träffats. Åh, då får vi stora problem. Kan vi träffas igen? Det tycker jag vi borde. Varför inte? Men du får inte berätta det för någon. Då ses vi snart igen. Precis som jag trodde. Du gömde dig för ett åskoväder igen. Hur ska du någonsin kunna bli kung? Stanna! Stanna! Spring inte så fort. Vänta, Robin! Upp med dig, sömtuta! Tidernas farligaste skattjakt väntar på oss! Det här... Jag stal den här! Visst är jag cool? Bli inte arg nu, Dundee. Ni har tyvärr inte tid med skattjakten just nu. Inte tid? Vadå inte tid? Och han ska vara min bästa vän! Vill han inte vara det så kan han dra! Jag bryr mig inte! Du, har du väntat länge? Jag har inte ens gått hem. Så du här? Vad häftigt! Men har ingen saknat dig? Absolut inte. Där jag kommer ifrån har jag inga vänner. Men vi kanske kan bli vänner. Jag vet inte. Jag tror vi borde vara fiender. Självklart. Men bara för att ni har jagat bort min far. Men han ville döda min far. Och han behandlade de andra djuren på ett dåligt sätt. Det är inte sant! Panter! Var inte rädd, Robin! Kolla ut! Elefanter! Vakter! Hjälp oss! Stanna! Snälla, miau, miau! Kom tillbaka! Var är han? Var är panter? Borta. Han är bara en liten unge och han var jättesnäll. Har du blivit helt tossig? Pantrar är aldrig snälla. Din pappa kan berätta ett och annat för dig. Skvallrade du för honom? Robin, har du gjort dig illa? Var är pantern? Var? Han sprang sin väg. Han ville bli min vän. Vän? Panten? Hur såg han ut? Nå? Han såg inte ut som en gammal svart panter. Men som hans son, eller hur? Är det så? Kanske det. Och du trodde på honom. Glöm inte, du kan aldrig lita på en panter. Hur liten och snäll han än verkar vara. Han ville bara spionera på oss. Just det, han var en spion. Det var han visst inte!
Hur kunde han komma över gränsen från första början? Ursäkta er höghet, men även en elefant måste få sova ibland. Från och med nu ska ingen här få sova. Uppfattat. Och stärk vakten. Uppfattat. Och från och med nu stannar du hemma. Och det är bäst för dig att jag inte kommer på dig med den där lilla panten igen. Ers panter hit. Trupprörelse längs gränsen. De förstärker vakten. Stärker de gränsvakten? Varför då? Miau, miau, du stannar här. Har du något med det här att göra? Du har något på ditt samvete, det ser jag. Vad har du gjort? Jag har inte sett dig på 2 dagar. Var har du varit? Jag har bara sprungit omkring lite. Sprungit omkring, va? Var då? Korsar du gränsen eller inte? Men ingen upptäckte mig. Det måste de ju ha gjort. Men elefanterna såg mig i alla fall inte. Men någon måste jag ha sett dig. Jag tänker inte fråga dig igen. Säg vem det var. Han hette Robin. Va? Robin? Lejonets son? Jag hoppas för din skull att du dödar honom. Nej, han är snäll. Snäll? Få mig inte att skratta. Lejon är aldrig snälla. Han är en fegis. En värdelös, korkad fegis. Det är vad han är. Men lämna honom i fred nu. Ser ni inte att han är chockad? Ja, du har all anledning att gråta. Du har förstört alla mina underbara planer. Nu måste du komma på en ny plan och det är snabbt. Kom igen, apor! Gråt inte, älskade vän. Det kommer inte att hända igen. Men nu har jag äntligen träffat en vän och jag får inte ens träffa honom. Men lejonen är våra fiender, miau miau. Det är ett faktum och det kan du inte ändra på. Jo, det kan jag. Imorgon ska jag träffa Robin igen. Men miau miau, du kommer att få problem om du gör det. Och jag bryr mig faktiskt inte. Herre Sobek, alltså. Vad är det med dig? Är det bara för att du inte får träffa den där dumma panten igen? Om du kallar honom dum igen så ska jag... Okej, jag fattar. Var inte så känslig. Jag skulle verkligen vilja träffa honom igen. Kan inte du hjälpa mig? Är du galen? Tänk om din pappa kommer på oss och då... kära någon, vi kommer få stryk båda två. Vi får väl se vad som händer. Är du min vän eller inte? Okej. Men jag kommer säga att det var du som tvingade mig. Stopp där. Jag är ledsen, Dundee, men han har utegångsförbud. Men Dundee tycker så mycket om att spela boll. Du kan straffa mig, men du kan ju inte göra så mot Dundee. Okej, låt gå. Ni får leka. Men stanna i närheten. Dundee, du får hålla koll på Robin. Förstått? Förstått. Jag trodde inte du skulle komma tillbaka. Jag fick smyga iväg. Jag med. Jag är ledsen att vi bråkade senast. Jag med. Åh, så gulligt. Jag blir rörd till tårar. Håll käft, Dundee. Är vi vänner igen? Det är klart. Och vad ska vi göra med diamanterna? Diamanterna? Var det bara därför du var bland klipporna? Jag sa ju att han ville stjäla diamanterna. Jag ville inte stjäla dem. Jag trodde bara att min pappa skulle ha mer tid för mig om han inte behövde tänka på att få tillbaka sina diamanter hela tiden. Jag vet inte vart diamanterna är heller. Vi kanske kan hitta dem tillsammans. 2 huvuden är bättre än 1. Okej, jag håller med. Och vad är det för fel på mig? Du, Robin, fram tills nu var jag alltid din bästa vän. Jag vill inte bli bortglömd för en dum panters skull. Stanna! Vänta på mig! Hörrni, vänta! Kom igen! Vänta på mig!
Vad gör ni här? Det här är mina klippor. Vadå dina klippor? Klipporna tillhör oss alla. Men det där är den svarta panterns son. Jag släpper inte in honom i min grotta. Han tänker stjäla ifrån mig. Vad är han tänker stjäla från dig då? Ingenting. Jag menar bara... Det där låter väldigt misstänkt. Kom igen killar. Jag tror vi hittar gömstället. Nu går vi och hämtar den där skatten. Nej, nej. Den tillhör mig. Stanna, stanna. Ni kan inte gå in där. Det är ett stup rakt ner. Robin? Mjau, mjau. Är ni döda? Säg om ni är döda. Det var inte mitt fel. Jag varnade dem. Vad kan jag göra? Vad kan jag göra? Hjälp! Hör du vad jag säger, Dandy? Det var inte mitt fel. Vad händer här? Vem behöver hjälp? Var är Robin? Robin gick in i grottan och dog. Och det var inte Robin. Mitt fel. Robin! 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 Hjälp oss! Vi kan inte ta oss ut själva. Är det där diamanter? Din far har förbjudit dig att leta efter diamanter. Och du visst träffat den lilla panten också. Sluta skälla på mig och hjälp till! Din rumpa behöver smiskas. Jag ska hämta din far. Då ska du allt få se. Dandy! Kan du höra mig? Uppfattat, uppfattat. Vi har klar mottagning. Jag får in en nödsignal. Sluta fjanta dig! Du måste hämta panten. Mjau, mjau är skadad. Vill du att jag ska hämta panten? Du måste vara galen. Men vad gör man inte för sina vänner? Håll ut bara, mjau, mjau. Allt kommer att ordna sig. Jag arresterade den här utlänningen när han försökte korsa gränsen illegalt. Släpp mig! Släpp mig! Släpp mig, era dumma apor! Vill jag äta honom nu på direkten? Eller vill ni tortera honom lite först? Om du inte släpper mig så får du aldrig veta var din son är. Var är han? Kära någon, lejonen måste ha fångat Miao Miao och nu är han deras gisslan. Vad menar du med det? Har Miao Miao korsat gränsen igen? Har du låtit honom göra det? För att han alltid är ensam, eftersom du aldrig har tid med honom. Men håll käften nu! Så, han är gisslan. Hur mycket vill ni ha i lösen? Om du vill veta redan nu så får ni ingenting. Alltså, vilken sur puppa. Vi vill inte ha någon lösen. Miao Miao har ramlat ner i en grotta och gjort sig illa. Och han behöver din hjälp, din galning! Hjälp! Han kunde ju korsa gränsen själv. Nog fan kan han ta sig tillbaka själv också! Han är ju din son. Och vilken son sen? Men även om jag ville så kan jag inte hjälpa honom. Elefanterna skulle bara arrestera mig så fort jag korsar gränsen. Men Miao Miao kunde ju göra det. Ingen borde kunna påstå att min son är smartare än vad jag är. Kom igen, vi sticker! Du behöver inte vara orolig. Det finns inga vakter längre. Jag skickar alla till grottan. Va? Inga vakter? Vad väntar vi då på? Vad är det för fel på mig? Vad har du här att göra? Ja, vad tror du? Jag vill bara ha tillbaka det som tillhör mig. Om du tar diamanterna kommer du att ångra dig. Stoppa mig om du kan. Så ska vi se på honom bara. Var är vår konung? Vi väntar ju på order. Glöm det med order. Vi gör det själva. Ta tag och håll i. Ser du, Miao Miao? Hjälp mig på väg. Vem vill åka först? Miao Miao, han är skadad. Hur ser det ut? Ska vi dra upp er nu? Redo! Dra! Nästa är ombord! Dra! Hur illa är det? Inte så farligt. Kom igen! Diamanterna är här nere också!
Är allt bra med dig? Ja då. Men om min far får reda på det här så... Oj, oj. Apropå era pappor. Var är de? Borde de inte ha kommit för länge sedan? De har kommit. De står och bråkar där borta, ja. Bråkar de? De ska missa på se på bråk! Inget dåligt fynd. Ditt lilla fall kommer visst löna sig. Vad är du för sorts förälder egentligen? Istället för att hjälpa din son står du här och bråkar med panten! Och du har inte förändrats ett dag. Din son är skadad, men du bryr dig inte. Inte ett skvatt. Nej då! Om det inte varit för oss så skulle barnen ha dött där nere i grottan, förstår ni? Okej då. Vad tycker du om en vapenvila, Bokassa? Jag accepterar, men bara tillfälligt. Överenskommet. Åh nej, se upp! Här kommer årets sämsta pappor! Robin, Robin! Tack gode Sekhmet att ingenting har hänt dig. Du är väl inte illa skadad, eller? Nej, egentligen inte. Är du väldigt arg på mig? Nej då. Du är ju trots allt min son. Gorillorna! Gorillorna anfaller! Om jag stoppar dem så kommer de starta ett krig! Kom igen! Kalla tillbaka dina gorillor! Korak, vi har en vapenvila. För stunden. Och nu kan vi prata. Hur blir det med diamanterna? Ja, du får dem i alla fall inte. Vänta! Vi funderar på det medan vi låg i grottan. Just det. Ni kan ta hälften var och sen kan ni göra vad ni vill med er andel. Men panten måste lova att lämna oss i fred. Och han måste låta Miao Miao och mig vara vänner. Varför inte? Vad tycker du, panten? Hälften! Och jag kan göra vad jag vill med det. Det är godtaget. Vad tänker du göra med din halva? Det är en mycket bra fråga. Kanske alla borde få önska något av mig, så ger jag dem det. Och resten kan vi donera till djurskyddsföreningen. Och då kan det skydda mig från aporna när det försöker hindra mig från att sova. Det är inte sant! Det är verkligen inte sant! Och nu börjas det igen. Jag visste väl att diamanterna bara skulle ställa till med problem. Tystnad! Men ja då, hur blir det med mig? Alla har en vän utom jag. Du har två vänner nu.